Alltid, Luigi blandt. No, vi tar synkroniserier. Ja. So we continue, obviously. En out there! And we're back! What? Kommer för kanoner nu? Well, foot race with the Koopa Quick. Koopa the Quick. Koopa the Quick. Let's go. Luigi rival. Koopa the Quick. Annars Let's go! Leit om mest because you talk shit, man. Ja, Leit om mest because you talk shit. Ja, man. Helt annan skuld. Helt annan skuld. We're peace-loving ba-ba-ba-ba, so we don't use it. But if you like to blast off, we don't mind. Help yourself. We'll prepare all of the cans in this course for you to use. Bon voyage. Oh. More like bon voyage. Ja, spilte mörlach. Holy fuck, tack för Jesper. Ready for blast off. Come on, hop in and you'll start playing the game. Use 4 cannons. You press construct and press buy. If you're handy, you can grab on the tree and post the land. Okay, I spared. Lock and load. Nice try. Going in. Oh, det tror vi. Okay, så vi får köra shallbugna. Oh shit, because I was gonna sikta. Hey Mario, is it true that you beat the big bomb? Cool, you must... you must... How fast are you anyway? Fast enough to beat me, Koopa the Quick? I don't think so. Just try me. How about a race to the mountain top where the bomb out of was? What do you say when I gonna go? Let the race begin. Oh, it's out. Take a ride with Scooter Man. Han blir med Seko, Ja. men han ska Seko. Alltså... No, I had to spell spirit. Alltså, Go! alltså, Don't go. Jag vet inte vilka jag inför det. No, I had to... Ah, fuck it. Yep. There you go, Símun. Dead, Símun! Ah! Dead! Oh, sank nu. Du. Ah! Okay, lead the way. Okay. Whoa. Ah! Ah! Oh! Ah! Oh! Ah! Ah! Shit! Svarta balloner, Ja. Nej, vattenlörna för Ja. det är en svarta bomba som är på sidan av kanalen. Alltså vi tror inte att varje kanal är grann. Ja. Så är jag alltid något det är någon som skjuter nu. Nej, gå. Screw the fire. Ja, gå där. Oh, it's catching up. Ah! Jag kom. Nej, inte slut. Crap, snudd väl? Nej, sorry. Ah! Snudd väl! I don't. Ah, shit. Ah, Koopa the Quick! Too fast, too quick. Oh, so is it. Oh, teamwork. Let's go. Okay, we'll take a snoot win. Okay. We have no choice. Aj! Snoot win. Oh, snudd väl! Kast du klar! Go there. Jag ska inte få då. Nej, that one. We had to show off. Jimmy. Okej, bra. Sös. Nej, vi ska vara... Det är som Michelin-man. Är han en ny? Är du? In your freaking face! Fuck, han tillhör detta. Really are fast. Human blur. Here you go. Fair and square. It's like, yeah! Så är människor. Du får inte verka ursäkta människor. Is that aftur? You deserve it, man. Yeah, faktiskt. Skräckron, shit. Säkert, obviously. Och en av det! Dang it. Han tar som jag alltid för alltså. Han kan in där. In alltså. Early ballerina. Nej, vi ska börja kanonen. Jag tror att du... Jag ska sikta efter. Ah, shit. Jag siktar efter. Kan du inte stoppa Nej, dig? man var inte... Oh! Hatta väg ganska gott. Okej. Hatta väg, ja. Jag rör mig bäst. I am impressed. Ja. Men ja, vi ska bruka hästkanonen. Och vi får pröva skejta. Oh ja. Kom igen. Allt det här ska slå.
Slå av slam. Nej. Arne operation method. Nice. Kan du slå den igen? Jag vet inte på. Träffa. Chansen. Kuba. Nej. Så jag tänker att det. Nice. Jag är väldigt bra vid det. Come inside me! Got it! Nej, du... Kan ni det? No! Arne väck! Arne väck! Ah! Okej. Ah! Kan jag inte göra? Vi skulle ha även då. Kan jag göra? Men så brast jag bara. I broke it. I broke it. No, no. It's already like it. No, no. No. I'm sorry. Yeah. That's good for it lasted. Jag tar Mats Lion King med mig. Well. Kongen länge. Nej, det är för sent nu. Okej, kan jag slå dit och bara kvätsna? Ja, det är flytande. Ja, jag har alltid ägt till flytande själva, bara du särskilt. All according to plan. Så du kör bara det efter, ja? Ja. Jag vet inte hur stöd jag la, men det är det. Ja, jag hoppas. Jag satt i backup. Phew! Ja, här. Så kvätta tre mest italienska namnen från Mario och Luigi. Antonio? Nej. Wow! Nästa. Overshot! Overshot! Pengar! Så nu är det möjligt att haha! In your face, in your mouth. What? Oh, that's a super you. That makes it bra spell. Get in tour guide. Uh-oh. Oh no! Overshot! Det är så det inte känns med det. Aj! Sometimes, if you pass through a coin ring or find a single coin in a current course, a red number will appear. If you trigger 5 red numbers, a secret star will show up. Oh. Okay, let's go! Get up to there! Get up to there! That's done. I tried. It's too late, man. Kan du ge? Jag hade ju Jag vet inte vad det heter. Och här är shit. Nice. Okej, särskilt det. After you. Jag tar inte därifrån. Ja, ja. Vad finns det? Ska man slå den eller? You put on the wing cap Whoa. that comes from a red block, do the triple jump to soar high into the sky. Use the shot again. Set. Så det är det. Tack då. Okej, hoppa av höjd och jumpa ut där. Okej. Vi sitter efter av. Så hade det fram. Så ger jag back to the right jump. Nästan. Tur. Okej. Det är bara en stil hopp jag. Ja. Åh, yeah!